Familjen reser i 9 timmar för att julhandla på Ullared. När andra kockar knäck och har fullt upp med att pynta hemmet satte sig Kim och Lisbeth Andersen i bilen för att avverka 35 mil enkel väg. Nu, mitt i julförberedelserna, spenderar de en vecka i en hyrd sommarstuga på en av Sveriges blötaste platser. Anledningen är ett kult varuhus i Ullared där kunderna shoppat för 1,4 miljarder kronor de 2 senaste månaderna. Ulla, dessa till stugan, ropar mannen och plockar upp ett par tofflor som föreställer en brun kanin och visar upp dem för sin livspartner. Ulla är inte lika övertygad. Hon svarar med en butter blick, ett ännu battrare nej, och genom att raskt gå därifrån markerar hon att det inte ens är en förhandlingsfråga. Mannen får skynda efter och paret försvinner in i varuhuset, en bit bort vid GKs leksaksavdelning, är stämningen desto bättre. Även här är det kring en sommarstuga som samtalet kretsar. Vi kom igår och åker hem på lördag, vi har haft vår egen sommarstuga, men den har vi sålt och nu hyr vi ett sommarhus. I Torup berättar Kim Andersen, julshoppar på GKs i Ullared. Torup är en liten ort som ligger i Hyltebruks kommun öster om Falkenberg och stället är mest känt för en sak, regnet. Torup är en av de platser i landet där det brukar komma allra mest nederbörd och i början av december kan det vara både blött och ruggigt inne i de halländska skugorna. Men det är inte något som bekymrar Kim Andersen, 52, och hans hustru Lisbeth, 52. De bryr sig inte om ifall det är så att stugans trädgård mest består av vattenpölar och lera. De är här för att spendera, det är därför vi har kommit hit, säger Kim Andersen. Läs mer. GKs nya rekord, sålde för 40,2 miljoner på en dag, reser 70 mil till GKs. Egentligen bor han och Lisbeth på Bornholm, ön som ligger mellan Sverige och Polen men som tillhör Danmark. Därifrån tog de färjan till Ystad innan de körde upp till Ullared, berättar Kim, en tur på omkring 35 mil. Om man räknar in att de ska hem igen. Färjetrippen tar 1,5 timme och sedan tar det ytterligare 3 bilar från den skånska sydkusten. Vi är här 2 gånger om året. Det är bra, säger Kim Andersen. Något sådant här har vi inte på Bornholm, tillägger Lisbeth. De räknar med att handla för omkring 4 000 kronor under måndagsförmiddagen, men med tanke på att vagnen är överfylld av leksaksbilar och lego som barnbarnen ska få i julklapp är det nog ingen vild gissning att slutnotan kan bli ännu högre. När de handlat klart ska de till stugan och slappa, men innan de återvänder till Danmark kommer fler besök på GKs att hinnas med. Åkte till Ullared från Norge just sitt andra besök på kort tid på GKs, är vad 2 andra internationella gäster är inne på. Inger Marie, 63, och Catherine Basta, 40, har rest hit från Norge för att handla inför julen. När Inger Maries arbetskollega berättade att hon skulle till Ullared blev hon inspirerad och tog med sig sin dotter för att göra detsamma. På TV är det mycket mer stress, det är mycket lugnare här egentligen. Det bästa fyndet är underkläder till barnen som är mycket billigare här jämfört med i Norge, säger Catherine Basta. Läs mer. GKs glädjebesked, början på något helt nytt. Det stora racet gjorde de under söndagen. Nu är de bara tillbaka i varuhuset för att titta runt innan hemfärden till Fredrikstad i Norge. Eller titta runt, vi handlar mer och gör av med mer pengar än vi ska. Igår handlade vi och idag skulle vi bara titta. Men det kostar lite över 2000 att titta, säger Catherine, succéor för GKs. De danska och de norska familjerna är långt ifrån de enda som plockat fram plånboken i Ullared på senare tid. Hösten 2018 har varit succéartat för GKs. Vidén Boris Lennerhov redogör för siffrorna. Den 10 november slogs nytt försäljningsrekord för en enskild dag när man sålde för 40,2 miljoner, en putsning med 1,6 miljoner av det tidigare rekordet som sattes en månad tidigare. Helgen vecka 46 var den mest framgångsrika helgen någonsin rent försäljningsmässigt. Total försäljning på fredagen, lördagen och söndagen 97 miljoner. Det var samtidigt den bästa veckan någonsin för GKs. November månad var den mest lyckosamma i företagets historia då man sålde för 730 miljoner. Det är i oktober och november som julshoppingen är som störst på GKs.
Under de två månaderna i år såldes det för 1,4 miljarder. Boris Lennervov konstaterar i år har det gått jättebra. Har vi ändå haft en sommar som verkligen inte var en shoppingsommar, men vi klarade den ändå och i höst har det varit riktigt bra. Boris Lennervov om GKs rekord. Han hade egentligen slutat som vd, men när efterträdaren Jan Wallberg och GKs gick skilda vägar förra hösten återvände han. Förhoppningen var att en ny vd skulle ha varit på plats vid det här laget, men rekryteringsprocessen har dragit ut på tiden och det senaste budet är att det är först efter årsskiftet som en sådan kan komma att presenteras. Boris Lennervov säger att det gäller att gilla läget. Det är många faktorer som spelar roll varför det går bra, så det går inte att peka på en enskild. Men det är klart att någon måste ta besluten. Någon måste se att kundvagnarna är alldeles överfulla och att vi måste satsa på ännu större vagnar, och det hade en inverkan när jag bestämde att vi skulle ha öppet till klockan 10 på fredagar och lördagar i oktober och november, säger GKs vd om några av faktorerna till rekordsiffrorna. Sedan har vi en ny del i varuhuset som öppnades i höstas. Beslutet att bygga ut den tog vi för 4 år sedan. Sedan är det personalen som gör jobbet och känner man att det är medgång inspirerade. Dessutom blir det bonus och det är extra roligt, då äggar man varandra, det är laget som slår rekord.